generatorn. Ja, vi har haft lite problem på vägen. Till sista sträckan så gick generatorremmen som byttes och laddade dåligt och åkte utan extra ljus i drygt 2 mil sträcka. Sen på transporten hit till Hagfors så var vi tvungna att byta generator och haft lite problem på vägen och dragit på oss 11 minuter. Och nu har vi lite ont om tid, servar, byter däck, tankar och donar. Vi måste ha... Va? Annars har det gått bra idag på sträckor och... Man kan säga att vi har varit nöjda med åkningen. Det är synd att det ska fallera tekniskt. Tror att vi hörde att vi låg 15 totalt i historiska. Vilket vi får nöjda med. Håll oss på vägen, mitt på vägen. Då är det skön, harmonisk, trevlig stämning i bilen. Vad har du gjort med lamporna, Micke? Jag lagar på inne i buss. Nej, det är inte så. Du ser fast. Ja, låt dem vara. Nej, men jag är så bra.